Minnesbolaget Sandisk fick fart på tekniksektorn i USA och i Asien. Och i Sverige har vi fått rapporter från bland annat BTS, Björn Borg och det danska kabelbolaget NKT. Välkommen till dagens Börsfrukost. God morgon och välkomna till Börsfrukost denna fredag den 14 augusti. Idag är jag med Martin Blomgren, kollega på EFN. Jajamän. Välkommen. Tack så mycket. Jag tänkte bara snabbt göra en utblick till USA, för där har Sandisk haft en kapitalmarknadsdag. Och vad de lyckades med var att trycka ut den här bilden och säga att orderboken är fylld till 3/4 hela 2028 och man kunde till och med ge prognoser för 2028 till 2030. Man säger att man har 70% rörelsemarginal i verksamheten, och det här tror jag marknaden verkligen tar fasta på, att man kan liksom se ytterligare ännu längre fram. Ja, men alla är ju oroliga för att det har gått för snabbt i den här sektorn, att man har blåst på för mycket med investeringar och att aktierna har gått för snabbt kanske. Så att allt som kan skjuta bort den eventuella vändpunkten neråt är ju tacksamt för marknaden. Ja, och det här fick med sig då bolag även i USA som Micron, men även då SK Hynix i Asien och en rad andra teknikaktier. Så börshumöret är ganska bra. Jag tror Stockholmsbörsen ser ut att öppna upp 0,2%. I Sverige har vi fått en del bolag, lite mindre bolag. Om vi ska börja med BTS. Ja, strategikonsult som har haft ett väldigt tufft fjolår. En av dem där marknaden var ganska orolig för att AI skulle ställa till det för dem. Plus att de har väldigt stor exponering i USA och dollarn hade de emot sig då under en period. Plus interna problem i USA. Men det ser ut att vända vid årsskiftet ungefär, som har haft 2 bra rapporter, och nu kommer det ytterligare en stark rapport där framförallt den organiska tillväxten tar fart igen. Jag tror vi har en graf på det som visar kvartalsvis den organiska tillväxten, när man säger att det skjuter fart efter en tuff period. Och de höjer även guidningen för helåret då till väsentligt bättre, för att tidigare har trott bara bättre. Så att en bra rapport tycker jag. De visar att det var lite överdrivet med AI-oron tidigare i våras. Att de istället kan dra nytta av det då, genom att det är egen verksamhet, och dels att de kan hjälpa kunderna som vill implementera AI och inte vet riktigt hur de ska göra. Och vänder man sig till BTS så hjälper de till att använda det i praktiken. För de fick lite stryk i form av den här AI-oron då. Ja, men inte så lite heller, utan de var ganska nedtryckta och värderingen var låg. Och det här är ju traditionellt ett tillväxtbolag med höga mål för omsättningen och högt marginalmål. Men de hade problem, och i kombination med AI-oron så tryckte ner dem ordentligt. Men vi såg också igår att de här Workdays, en HR-mjukvarubolag, att det var rykten om att de skulle bli uppköpta av Silver Lake. Och de rusade på börsen. Så att det är ju lite comeback för hela mjukvarusektorn kanske. Ja, och det ser ut som att de kommer få bra betalt när börsen öppnar. Den ska öppna upp över 10%, ser det ut som. Ja, då ska man komma ihåg att de steg nästan 20% för rapporten och ännu mer på bokslutsrapporten. Så att de har ju redan vänt på börsen, men jag tror nog att det kan finnas lite till att ta. Okay. En rapport som kanske inte var lika kul, Björn Borg kommer med rapport. Nej, på tal om tillväxt så ska det ju helst också vara tillväxtbolag där underkläderna är ganska stabilt, men sportkläder ska vara det tillväxtbenet som driver dem. Men nu ser det ut att peka ner på ganska många delar. Här ser vi att nästan hälften är underkläder då, så sportkläder nästan 30% har gått från att vara 15-20% för 5 år sedan och under 10% om man ytterligare lite tillbaka. Så att sportkläder ska driva tillväxten. Men nu backar både underkläder och sportkläder det här kvartalet, och de pekar på att det är ganska mycket timing-effekter. Att de har sålt in sommarkollektionen då till grossister och återförsäljare redan i Q1. Men online-delen växte fortfarande, förstår du? Precis, och den är ju med, den följer ju med den kortare efterfrågan. Så det är ju positivt, men jag gick tillbaka till förra rapporten. De nämnde lite grann då att det fanns en timing-effekt, att de hade sålt in tillväxten i Q1 berodde på att de hade sålt in tidigt. Men jag tycker de kunde kanske varit ännu tydligare med det här, för att jag tror att det skulle gå ner 12% som det gör nu. Hade nog marknaden inte riktigt räknat med. Så att nu blir det ganska... nämnde man som en problemsektor fortfarande. Precis, problem. Den tog de hem för en period sedan. I den hade de utlagt på licens. Nu ska de sköta det i egen regi, men inte riktigt fått ordning på det. Sen är ju marginalen ganska bra.
mix och valuta pekar de på då. Men det blir viktigt i nästa kvartal att de visar att man, när man smetar ut det här över flera kvartal så har det 12% är tillfällig lite för effekt. mycket negativ tillväxt. Ja, det är lite oroväckande. Ja. Sen har vi fått Boost och det kanske var lite odramatiskt. De har redan kommit med någon slags update tidigare. Ja, de kom med en omvänd vinstvarning i slutet på juni var det väl och vdn var med här glad och sen så sålde han aktier själv strax efter så att man blir lite rädd att det var tillfälligt, men det ser väl ut att vara i linje med den här omvända vinstvarningen. Och sen har NKT kommit, det danska kabelbolaget, men det ska vi prata mer om efter börsen har öppnat, för då ska vi prata med bolagets svenska vd faktiskt. Men vi ska kika lite på hur börsen har öppnat upp. Stockholmsbörsen är upp 0,2% ungefär, så det är en ganska lugn öppning. Men de här bolagen som vi har pratat om rör sig en del. BTS är upp 9% då, trots att de har gått en del innan. Ja, precis. Man ska med sig det att de har gått väldigt bra. De är väl upp 60-70% nu sen botten. Och precis på andra sidan så har vi Björn Borg, tappar 10%. Ja, och som sagt, även om resultatet är rätt okej och det är ett ganska litet kvartal för dem lönsamhetsmässigt, men man blir lite orolig när det backar så här mycket i tillväxtbolag. Ja. De verkar själv inte se oroliga om man läser vd-ordet, men man får hoppas att det är då att man ska kanske ta snittet av de här 2 kvartalen och titta på det istället. Ja. Sen har det kommit lite andra nyheter. Jag såg att Skanska fick en rejäl order i USA. Man ska bygga spårvagn i Los Angeles. 9 miljarder. Det kanske är vardagsmat för Skanska tänkte jag säga, men den är i alla fall upp 0,8%. Ja, men lite är det och det här är kontrakt som ofta är över lång tid så att 9 miljarder ska delas upp på ganska många år i sig. Jag såg att Sats hade kommit på morgonen också med rapport. Den är upp 1,4%. Ja, så stabilt ut så att det var något färre gym jämfört med jämförelseperioden med fler medlemmar. Det låter som ett recept för ganska bra lönsamhet att ta in mer intäkter och dra ner kostnaderna. Men utdelning och återköpsprogram? Ja, men de hade också en del problem för några år sedan, men har hämtat sig bra och ser stabilt ut. Ja. Då ska vi se om vi har NKT. Vi har inte dem redo med oss riktigt än, så vi får fortsätta prata lite om de här andra rapporterna. Jag ser att NKT är upp 1,25%. Jag hoppas att vi kan få klart och prata med vdn om rapporten, för det här är ett spännande bolag som har också väldigt mycket kopplingar till Sverige. Man har en stor fabrik i Karlskrona och man har en svensk vd till exempel. Ja, precis. Det är lite en vit fläck för mig, så jag ser fram emot den här intervjun. Men spännande verksamhet och som sagt, det är väl en gammal ABB eller ASEA-del som finns nere i Karlskrona där, om jag inte minns fel. Sen kan vi konstatera att AstraZeneca fortsätter att tappa någon procent. De har verkligen haft det tufft efter den här buddiskussionen som man varken vet om det ska bli av eller inte. Det har inte kommit någonting från bolagen egentligen, utan det är fortfarande bara rykten från initierade källor. Och det låter som att det ligger på is åtminstone nu. Ja. Men vi kan se på vinnarlistan Octave som först fick en ganska stor smäll på sin rapport. Det var deras första efter avknoppningen från Hexagon. Hämtade sig ganska bra redan under dagen och är upp i 300% nu, så att man verkar kunna svälja det som var negativt i den rapporten ganska snabbt ändå. Ja. Jag kunde konstatera igår, det var intressant, när man då lägger ett budpliktsbud på Evolution så var det inte det särskilt sexigt, liksom en negativ premie. Men då ger han sig in i Hacksaw. Just det. Och köpte 0,6%. Och den fick väl en liten skjuts igår, va? Ja, den gick ganska bra på det. Och då kan man ju tänka sig kanske att om man köper 0,6%, om man tittar på hans tidigare mönster, så har han inte nöjt sig med att köpa mindre poster. Han har ju hela tiden fortsatt att bygga ganska stora positioner. Så frågan är vad han har för avsikter i Hacksaw. Det är kanske så det man tänker att... Han lär inte berätta det, för han är en ganska hemlighetsfull dart. Men det blir intressant att följa. Men den här gången la han ut texten i alla fall och sa att han har inga intentioner att köpa hela bolaget egentligen. Så det var ju ganska tydlig med. Och jag undrar om det har funnits någon slags ändå förväntan om att kanske göra någon typ av strukturaffär eller att han skulle köpa. För att när det här kom ut att han skulle lägga ett budpliktsbud, då gick aktien upp 7%. Ja. Så någonstans så måste det ha funnits någon förväntan, för det gick ju ner då lite. Egentligen är det här lite odramatiskt. Jag antar att lägger man ett sånt bud så tänker man att det är ingen som kommer nappa. Nej, eftersom det ligger under, och det är mer drivet av ett måste än ett vill kanske. Ja. Nu har vi med Claes Westerlind från NKT som är vd på bolaget. Välkommen till programmet. Tack så mycket. God morgon. God morgon. Jag tänkte bara skulle vi börja med, för att det här är ett bolag som är noterat i Köpenhamn men som har svenska kopplingar med tanke på att ni har fabrik i Sverige och du är svensk och annat. Men kan du bara kort beskriva vad det är ni gör för någonting?
Ja, men med nöje. NKT, det står för Nordisk kabel- och trådfabrik och är som du säger ett anrikt danskt industribolag som historiskt, om man går längre tillbaka i tiden, har varit ett litet konglomerat. Gjort allt ifrån dammsugare till fiberoptik till spikar och skruvar och till kablar. Men där vi har varit på en resa de sista åren och renodlat oss mot just kraftkablar i alla dess former. Så idag är NKT ett snart 7000 man starkt bolag med omsättning och lönsamhet enligt våra guidelines. Och ungefär 2,7 miljarder euro kommer vi omsätta det här året. Och vi fokuserar på just kraftkablar där vi är fokuserat i Europa, alltså ur ett footprint-perspektiv, men också huvudsaken av våra kunder i Europa och huvudsakligen våra investeringar gör vi också i Europa. Vi gör allt ifrån kablar som du ser i byggnaden bakom mig och i studion ni sitter, lågspänningskablar upp till mellanspänningskablar som sammankopplar billaddare till exempel med elnäten, upp till högspända kraftkablar som sammankopplar till exempel Danmark och Sverige, men också integrerar havsbaserad vind. Och vi har en stark svensk koppling för den största så att säga, footprintet vi har är just i Sverige. Alingsås, vi har fabrik i Falun, vi har ett forskning- och utvecklingscenter i Västerås och sen har vi vår största fabrik inom koncernen i Karlskrona i Blekinge. Ja. Hur många anställda har ni ungefär i Sverige och i koncernen i stort? Vi är ungefär nästan 7000 i koncernen i stort och i Sverige så är vi mellan 2 till 3000 anställda. Mm. Vad är det som driver den här branschen och det här som ni håller på med? Vad är det för typ, kan du bara säga kort, vad är det för typ av kunder som handlar hos er? Ja, det beror lite grann också på vilka segment vi pratar om då. Men det som i stort driver vår marknad och vår bransch är ju energi såklart. Där vi sysslar med transport av elektroner. Så elektrifieringen av samhället är någonting som kraftigt driver oss framåt. Energiomställning är det någonting som driver oss. Också uppdateringen av våra elnät i Europa så är 40% av våra elnät mer än 40 år gamla och är i behov av uppdatering. Och på senare tid också hela säkerhetsfrågan i samhället. Mellanösternkonflikten, men Ryssland och Ukraina också och som utvecklingen har varit mellan Europa och USA sätter också ett starkt fokus på inhemsk elproduktion i Europa. Och där såklart för att kunna möjliggöra det så behöver våra elnät finnas där och de behöver förstärkas och byggas ut. Ett exempel är ju Sverige där vi ser också elpriserna i södra Sverige som kraftigt avviker från de i norra Sverige. Det beror också på begränsade elnät som behöver byggas ut. Bra, jag tänkte vi skulle ge oss in på rapporten då som omsätter 947 miljoner euro och gör ett rörelseresultat på 60 miljoner euro. Men det här var då som jag förstår lite sämre än kanske marknaden hade förväntat sig på någon punkt. Det var väl i linje kanske med omsättningen. Men ni höjer prognosen för helåret. Vad är det som gör att ni lyckas göra det? Ja, tittar man på den rapporten som vi har nu levererat så är den bättre tror jag på många sätt än vad vi har förväntat oss och också vad marknaden har förväntat sig. Jag tror att marknaden har haft svårt att uppskatta är lite grann nerrampningen av ett väldigt stort projekt i USA som vi har gjort under året. Men tittar man på vår lönsamhet så behåller vi lönsamheten kan man säga egentligen till samma kvartal förra året trots en 9% organisk minskning. Så att vår lönsamhet är vi mycket nöjda med och den reflekteras av ett gott utförande inom våra stora projekt, det är i våra transmissionssegment, men också ett ökat antal offshore-reparationer i våra Grid Solutions-segment. Och det är just de här två sakerna, när vi tittar på dem under andra kvartalet och sen även extrapolerar och tittar lite på helåret som får oss att lyfta lönsamhetsmålen för året. Ja. Kassaflödet var ju ganska ordentligt negativt. Kan du berätta lite om hur det ser ut med kassaflödet över de olika kvartalen och hur det rör sig? Ja. Tittar man på kassaflödet så finns det lite olika komponenter i det såklart. EBITDA är ju en komponent och den är ju lätt att se och den guidar vi även på helåret. Vi har våran net working capital också som ändras lite grann och där har vi ganska stora svängar i det, mycket drivet av de stora projekten där vi jobbar enligt milstenar. Så når vi en milsten ett kvartal så får vi en betalning, når vi den 2 dagar senare när man missat kvartal så får vi det nästa kvartalet. Det är liksom ganska obetydligt för oss men spelar såklart en stor roll för när vi då gör avskärningen för rapporterna.
Och sen har vi den sista komponenten som är signifikant för NKT för tillfället, och det är våra investeringar, våran capex. Där under andra kvartalet investerade vi 104 miljoner euro. Vi hade våran topp när det gäller investeringar förra året på över 800 miljoner euro. Vi kommer ha en fortsatt förhöjd investeringstakt detta året. Så det såklart sätter också press på vårt kassaflöde. Men det är också helt enligt plan. Vi investerar för att växa. Nu ser vi investeringarna och från och med nästa år så kommer vi börja se tillväxten komma av det. Orderboken är ju fortfarande liksom imponerande, men den växer inte mellan kvartalen. Stämmer det? Ja, det stämmer om du tittar på från Q1 till Q2. Men tittar du däremot från Q4 till Q1 så hade vi en orderingång under Q1 på mer än 4,2 miljarder euro, så mer än 40 miljarder kronor. Det var en orderingång som är exempellös i NKTs historia. Och det gör att vi har nu en total orderbok på 13 miljarder, så över 130 miljarder kronor. Vilket ger oss också så att säga en planerbarhet och en tillförsikt inför framtiden på ett sätt som är tror jag svår att matcha hos andra företag också. Och det gör också att de investeringarna vi nu gör både i Karlskrona och i Köln, där har vi en garanterad avsättning och en beläggning för dem när vi väl tar dem i drift under 2027. Ja. Ni har ambitiösa mål till 2030. Jag antar att den här höjda prognosen gör att ni känner er än mer konfidenta med att nå dem. Ja, jag tycker andra kvartalet är ett bevis på var vi är och också var vi är på väg. Så det ger oss tillförsikt både för våra finansiella mål i 2028 och 2030 som tillsammans med orderboken såklart ytterligare höjer den konfidensen. Hur kan du säga någonting om vilken typ av kablar som är mest lönsamma för er? Vilken är din favoritkabel så att säga? Ja, för mig, jag älskar ju alla typer av kablar givetvis. Jag skulle inte kunna säga något annat, men det är klart att ju högre så att säga teknisk höjd vi har typiskt och ju högre investeringsnivåer vi har, ju mer risk så att säga vi är möjliga och kan hantera för våra kunder. Typiskt sett då, ju bättre lönsamhet kan vi också få. Och så att säga, applicerar man den logiken och tittar över våra olika segment, då landar vi i de högspända likströmskablarna. Typiskt Champlain-projektet är ett mycket bra exempel. Sammankoppla Montreal i Kanada med New York City och överföra ungefär ekvivalent av en kärnkraftsreaktor genom det kabelförbandet. Det är ju en typ av teknik som mycket få spelare i världen har. Och det ger oss också lite spets ur ett lönsamhetsperspektiv då. Du, Claes, tack så jättemycket för att du var med i programmet och gav lite mer kontext kring det här bolaget och kvartalsrapporten. Tack så mycket för min medverkan. Tack. Ja, spännande. Bolag. Min kabelkunskap har ökat med flera 100% här. Ja, imponerande orderbok, och jag antar att liksom efterfrågan med det här med energiöverföring måste ju vara liksom ett stekhett område. Och aktien är upp 3%, så att de får ändå lite betalt för det här. Precis. Jag ser att Boost är ner 7%. Ja, det är lite spretigt, och det är väl, alltså hela konsumentsidan har varit ganska spretigt tycker jag i rapporterna. Björn Borg också ner, vi hade Revolution Race som fick ganska mycket stryk. Boost är lite specialfall eftersom de kom med den omvända vinstvarningen tidigare i somras då, men det biter inte riktigt, och till exempel Tyskland såg ganska svagt ut även i Björn Borgs fall, precis som vi såg i Revolution Race och Phoenix tidigare i sommar, så att de har inte, vissa delar börjar väl bottna, men de har inte riktigt medvind från alla håll och kanter. Ja, den eviga liksom frågan när konsumenten verkligen ska stå där. Och nästa halvår brukar man säga. Ja, vi hoppas på det. Ja. Tack för att du var med den här morgonen och tack för att ni har tittat. Klockan 11.45 så kör vi börslunch, och då ska vi prata med Olle Kvarnström som ska starta en globalfond i Proteans i regi. Det blir spännande. Välkomna då. Tack för idag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa.
hos EFN.